Kör det här i Super Gamers Game. Ja. Ja. Det är Virtual World Bluefax, snabba GVK som du snackar med. Och en annan. Yes, underpass. Yeah. Lucas, gör något. Det är online. Domination. Domination. Så, två stycken. Så, Jonna. Nej, det är inte du heller. DJ Lurre. Petter, ska du köra sniper eller? Jag vet inte. Nej. Ska jag få feed stället? Vota, vota, en till. Vota. Jag kan inte. Ja. Dröj din hardpanna. Vota, någon. Snälla. Petter, gillar du domination? Det är Oscar. Man får bra med killsor på det. What? Ja, gud då. Vad ska jag köra? Fast jag är inne i ett game just nu. Jag kör range. Lukas, en bra sniperklass. Det är såhär range shoot. Lukas. En bra sniperklass, det är såhär... Bra. Men det är såhär bra för att skjuta. Extended mags och scavenger. Pro. Hallå, grabbar, jag blev DC'd, men jag kan göra det igen. Ja. Ni kanske märkte det. Bara det finns en plats i vårt lag. MESB Steam Connect fail. Double kill. Det lägger bara lite för mig. Jag kör ni till rail. Ja. Alright, ingen problem. Hur går det då? Sådär. Jag kan köra den där. Jag kör till spons. Nej, jag kör sniper. Nu kommer jag in, grabbar. Jag kanske möter er, vänner. Nej, det var ett slag. Ofta? Nej. Lias gör det inte. Du har visst det. Nej. Han är ändå Bluefax. Eller Lias? Nej, det är Gurra. Elias heter typ... Någonting. Och lag i host. Laggade, var det bara jag som laggade där? Nej. Ja, det kan vara jag som lagade host. Nej. Det är mix och bla bla bla. Fan tagit båda. Tja grabbar. Jag har bara fått 18 kills, jag är jättebra. Nej, jag skojar bara. Jag har 0 kills från det. Hur går det för er då? Skitdåligt. Jag ska köra lite sniper nu och bara bajsa på dem, vad tycker ni? Double kill, go! Kolla nu när jag kör på mig. Double kill. Oh! Ja, men då... Jag har inte... Riot shield och spa, så får jag köra. Du är tråkiga, ingen av oss som sniper. Kör du sniper, Petter? Ja. Jag sa dog, så jag ska köra farmas. Jag kör farmas, när jag dör så får jag sniper. Okej.
Alltså var är han uppe? Jag ser ingen. Nej, men det lagger så mycket för mig så jag får typ inga kills. Alltså Koppik är fett oskörd, men han kan trycka på ett fot. Yes, jag flashar mig upp på random grab. Nej, jag fick shit mark. Mark du. Åh! Åh, för fan, se jag gjorde 360 spas. Det är det som sagt. Du får intervention. Jag måste ha intervention till cykeln där. Jag får ett camp. Han sa att jag hade fått 4 gånger. Jag tänker aldrig bara att kolla bakom mig. Det är alltid då jag dör typ. Vet vad man dött? Du kommer upp det till mig. 1 och 2. Min copycat. Fan vad äg, jag tog en kraft, han bara pumpade sen. Jag vill köra SMD efter det här. Okej. Det är bara jag som laggar eller? Nej, jag laggar skitmycket fast jag filmar också. Så laggar jag dubbelt så mycket. Du kan ju sitta på film, ja, avsluta film. Va? Filmen kanske blir filad när du laggar, jag vet inte. Nej men alltså den funkar bara, det är att det är mig du laggar för den. Alltså videon funkar bra. Yes. Bravo secure. Vänta, säger du där? Petter, du tog min kille som skulle dö. Tja. Freakshot är bra. Petter, du tog. Ja. Jag gick det. Kom med då. I vant. Nice last stand alltså. Du knifade där om du var inget. Ja, jag vet. Det är så gud. Jag bara, what the fuck, dude. Jag sprang upp för toppen och skjuter bara med min jävla spass. Oh, fuck. Det var en grabb som ville köra oss på Search and Destroy. Ska vi göra den? För mig vet jag inte. Och så Lucas, vad tycker du? Jaha, det var ett bra svar. Ja. Men ska vi eller inte? Ja, men jag vill ha svar från Lucas. Lucas. Ska vi joina han som inviter Gurra eller inte? Ska jag köra Search and Destroy? Ja, men du är över där då. Nu kommer jag in i gamet. Ska vi leva? Skulle vi göra det eller? Ja. Det är bara friendly som har fått så här i shoppingen och i spartör i det här gamet. Jag joinar han nu, men har jag kom in i typ capture the flag så. Kul, ja men jag joinar dig. Lucas, du kan joina mig om du tar Gurra. Det är en plats kvar. Okej. Men vänta, jag livar här så kör vi Search and Destroy istället, för det är alla var typ här nu. Mm. Men jag invitar lite av mina polare. Mm. Fan, jag bladdar, jag kan inte komma och få upp det där. Ja. Nu. Lucas, du kan göra mig. Jag gör inte. Nej. Jag vill göra polisen.